Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara till ett spel som är gjort till mig. Tror jag. Jag blir osäker nu när jag säger orden högt om spelet är gjort till mig eller om det är en person som har gjort det här spelet och bara vill att jag skulle testa det. Vi får se. Det var en person som skrev till mig när jag var live på Twitch. Jag är live på Twitch mellan 5 och 8 varje onsdag. Gå in och följ mig där. Den här personen som heter Erik, och jag vet inte om jag fick outa dig där nu, men jag blipar lite, fast ändå så lite så att man kan fatta vad det är för namn, men man måste tänka efter lite grann. I alla fall, den här personen skrev till mig bara: jag håller på med ett spel, vill du testa det? Och så bara, ja, jag kan testa det. Och sen så skickade den personen spelet till mig. Och nu har vi det här. Namnet på spelet är Star Parkour. Jag vet inte om det är det officiella namnet på spelet, men jag tycker att vi kan byta namn i så fall om det spelet handlar om mig till Martin Boom är på äventyr som en stjärna som heter skertrudab.com/.se. Kom ihåg det. Spelet är ganska basic som jag ser just nu. Man är den här stjärnan som kan gå vänster och höger, och man kan hoppa. Jag tror man kan hoppa två gånger. Där ser ni, man kan hoppa två gånger. En gång i luften och en gång från marken. Det är ingen musik, så jag får lägga på, eller inga ljud överhuvudtaget, tror jag. Jag har inte hört något ljud än, men jag lägger på egen musik. Vi tar den här. Nej, den tar vi inte. Vi tar den här. Somebody wants to tell me. Nej, inte den. Den här kan vi köra. Du är bäst. Du är den som vi gillar mest. Okej, okay, vi kan inte ha den låten. Vi kör. Vi tar den här. Okej. Okay. Så jag antar... Vi kan inte gå åt höger. Finns det någonting åt vänster? Jag tror ju att vi ska uppåt. Det heter ju Star Parkour. Okej, okay, den där kanten vill jag inte gå ut för. Det känns som att jag kommer dö då. Så vi hoppar upp här. Hallå, hallå. Ja, inte så... Wow, lugna ner er. Vi har en plattform som har lite problem där uppe. Det verkar som att jag kunde hoppa på sidan med. Oh my god, det finns ändå wall jump. Det är verkligen Star Parkour. Hepp, hepp. Där ja, och jävlar, det går upp och det går ner. Och det går upp och det går ner. Och nu så hoppar vi hit. Ah, oh my god, ah, kolla! En banankaka! Det är nog någonting till mig i alla fall ändå, tror jag. Det är kanske inte bara ett spel. Det är i alla fall, det där är i alla fall min trademark. Hallå, har du, jag har copyright på den där banankakan. Tror jag. Jag tror fan inte jag har det. Kan vi hoppa upp här? Okej, ja, det kunde... Man kunde ju walljumpa upp där. Wow, okej. Det där är ingen plattform alltså. Det är bara en vägg här. Okej, okay, så jag vet inte om det här spelet är färdigt eller om det bara är alfa, beta, tjubbelihop. Men det här känns inte riktigt rätt i alla fall. Kan vi hoppa underifrån nu på platt... Ja, kolla. Vi kan hoppa igenom plattformarna men sen ändå stå på dem. Precis som i Super Mario. På vissa ställen i Super Mario. Inga problem. Nej, men va? Åh, nej. Du, börjar inte med sån här massa jävla... I wanna run the marathon bullshit nu. Att man inte kan stå på vissa plattformar fast det bör... Okej, vänta, va? Vi har ett mål här. Nej, det kunde man inte hoppa på, eller? Kan jag... Hur ska man kunna klara det? Ah, nej, jag glömde bort den! Glömde bort att man inte kunde stå på den plattformen. Kan jag bara hoppa upp? Aha! Sådär! Försökte lura mig lite där kanske. Hoppa upp! Jajamensan, jag är bäst! Det är... Åh, jävlar! Nu blir det långa hopp. Hur ska vi hoppa? Jag hoppar hela vägen hit. Lalalala. Ah, nej, men varför? Du kan inte... Varför får jag flashbacks till golfing over it och getting over it för? Har jag sjunkit så lågt att jag nu bara kan spela sådana spel som får mig att må extremt dåligt? Är det här jag ska behöva leva med? Va? Vänta, var det här vi var? Vart är... Vilken plattform var det som jag inte kunde stå på? Den där var det. Åh, nej, men jag kunde inte stå på den där... Heller. Tack så mycket, Erik. Vad snällt av dig att sätta två såna därna... plattformar. Som... Skärtrud... Ah, men nu glömde jag... Satt jag i halsen också. För att jag... Jag är fortfarande hostig. Vilka är det jag inte kan stå på? Jag kan inte stå på den där och den där. Den kunde jag stå på. Okej.
Och nu då, ingen mer bullshit. Den här kan jag stå på, eller hur? Tack. Den då, borde jag kunna stå på? Nej, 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 nej. Kan jag stå på den här? Tack, okej. Nu har vi en plattform som rör på sig här. Och jag rör mig med den. Och nej, de rör sig i takt. Det kliar i mitt öga också. Det här klarar jag, det här klarar jag. Jag måste bara tänka rätt. Nej, jag tänkte fel. Oh, vad kul. Vad roligt det där var då. Vi är tillbaka på de rörande plattformarna. Hur ska jag göra det här då? Jag gör ett hopp här. Nej, nej, landa någonstans. Landa någonstans som inte är längst ner. Okej. Alltså problemet är ju att jag vet ju inte hur långt spelet är. Kommer det krävas mer än en video för mig att klara det här spelet? Och ja. Oh. Wow. Ah. Oh. He he. He. Ah. Hoppa. Där. Okej, okay. Stanna nu, stanna nu. Hopp. Hopp. Ja. Ah! No! Nej! Oh my god. Om jag bara hade lugnat ner mig lite grann där, så hade allting gått galant. Hepp. Nej. Ja, men ditt satans mähä. Wow, vad kul det är att börja härifrån varje gång. Okej. Nu vet jag det att jag kan inte stå på den där plattformen. Det är en fake plattform. Så ska jag hoppa till den lilla plattformen där. Tack. Tack, och nu då? Vad sker nu? Okej, vi kan komma uppåt. Uppåt. Vart går jag nu? Okej, ditåt. Det här är det längsta jag kommit. Okej, där har vi en. Kan jag stå på den? Oh my god, det kommer vara en plattform som är fake här snart, jag vet det. Ha, den där var fake, jag tror. Vilken av de här är... Åh, vad händer här uppe? Åh, vilken kan jag stå på här? Kan jag stå på den stora eller lilla? Den lilla, det är tur att man har dubbelhopp alltså. Vad står det där? Don't fall. Don't fall, okej. Okay. Fall inte, kan jag stå på den här? Vilka kan jag stå på liksom? Den där kan jag inte stå på, okej. Okay. Kan jag stå på den där? Okej, okay. Kolla här nu. Så, här kan jag vara. Kan jag stå på? Nej, den kan jag inte stå på. Åh, det var nära att jag ramlade ner också. Gud vad roligt. Det måste vara alltså. Den kan jag stå på, längst bort. Okej, okay, kom ihåg nu. Oh my god. Okej. Okay. Jag kan inte stå på någon av dem där i alla fall. Oh my god, det är ju världens jävla mind game det här. Du måste ju komma ihåg vilka du kan stå på och inte stå på. Den kan jag stå på, okej. Okay. Kan jag stå på den där nu då? Eller inte? Oh my god. Hur ska jag kunna veta? Nej! Nej, vad gör jag nu? Jag vet inte vart jag är nu. Nej, nej! Nej! Det är det som är grejen med plattformsspel, va? Det svåra ska ju vara att ta sig till plattformarna. Och i det här spelet så är det ju, som många andra spel som jag spelat på senaste, massa hemlig bullshit som ska hända. Och nu är det liksom extremt mycket hemlig bullshit som ska hända, som jag måste minnas. Ni vet, jag, Martin Bum, den personen i världen som har allra sämst minne någonsin, ever, liksom. Hoppa hit. Nej. Jag glömmer bort vilka som är fake och vilka som inte är fake. Okej, nu ska jag ta mig upp dit där jag var. Nu kör vi, hej och hå. Äntligen, som man säger i det gamla goda Grekland, är vi framme där vi kan ramla ner till våran död extremt långt istället för bara extremt nästan långt. Så nu ska vi bara komma ihåg vilka det var vi kunde stå på.
Den där kunde jag inte stå på, va? Jag tror att jag ska hoppa till den längst bort. Här. Okej. Okay. Och den kan jag stå på. What? Nu händer det grejer. Det är någonting där uppe. Okay. Kan jag stå på den här? Den kan jag stå på. Vad är det där? Ska det vara en astronaut? Det där. Okej, okay, nu då. Ha! Lugn nu! Då vet vi att när det är två plattformar som är lite suspekt nära varandra, det är då den här Erik har bestämt sig för att göra att den närmsta utav de två ska vara en som man ramlar ner ifrån. Så om jag har möjlighet att kunna hoppa till en annan plattform, då ska jag ta den möjligheten. Det som oroar mig lite grann är ju att den här Erik ska ha ändrat upp på det här hela sen i slutet. Typ bara, ja, du trodde att det skulle hoppa till den som var längst bort, men egentligen skulle hoppa till den som var närmast. Ah! Oh! Way, yeah. Way, yeah, yeah, yeah. Way, yeah. Way, yeah. Okej, nu ska jag ta mig upp på den där plattformen, eller? Oh my god, okej, okay, okej. Okay. Och sen upp på den där lilla saken där. Nu då? Oh, det är så små plattformar som jag måste... Oh, nej, nu kommer jag ramla ner snart. Nu kommer det vara ett ställe man ska hoppa till där man ramlar ner. Och jag kommer inte veta, för jag ser inte... Press down. Oh! Den ska vi inte överanvända. För då kanske vi ramlar ner härifrån. Nu då? Okej, jag ska dit. Nej, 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 nej! Nej! Åh! Oh! Okej, Erik. För idag så har du bestat mig. Vi får se om jag tar mig an den här utmaningen i en framtida video. Men nu har jag suttit här ganska länge med att försöka komma upp dit så långt som jag kom, för att sedan bara förlora all progress igen. Det är ju skitkul alltså. Ah! All right, det var tyvärr all tid som jag hade för Star Park år, eller den officiella titeln. Martin Bum, han hoppar med en stjärna som heter Skärtrudd i 2D-plattformar ab.com/se.com. Eller vad titeln nu var. Men det var som sagt alltid som jag hade för Star Park år. Jag tror inte det här finns att ladda ner någonstans. Erik, om det finns att ladda ner någonstans och alla andra vill testa och spela det, så får du skriva en kommentar. Ska jag försöka hitta den och så fäster jag den. Och så löser vi det här på något sätt. Men om du gillar Star Park år och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Erik, I will find you, and I will tell you that you're doing a great job. You're doing a great job.